Så ja. Är hon fin? Hej Annika. Jag har moppat den här och gjort så fina var idag. Vet att jag har inte sett så mycket på den här innan. Det är lite nu kvar med. Så Emma, så. Ja, det är inte bara. Det är jättesmidigt. Är hon fin? Ja, det är bra. Hon behöver böjas på. Hon behöver böjas på. Ja, det är så lätt att rida dem inte så här när man är hoppat. Ja. Det är så skönt att rida strava av och. Det är kul för Emma att se så. Absolut. De fick en hund i julklapp. Ja. Det är för halligalli hemma, jag lovar det. Jävlar vad han busar. Ja. Man kan inte tro att han har varit så där tom någon gång. Jaha! Shit alltså. Men där känner du vilka små hjälper du behöver ha där. För hur du garanterar att du nästan har din hand med för att kunna leva runt där. Jag behöver bara lite små nätta hjälper. Bak med skänken bara. Du har den för långt fram.